Jo, idag är en ganska busy dag. Det är två par tissar och så är det läppförstoring. Det är mycket att stå i. Vanligast är nu en sån där, ska vi säga, en gumma som har född en sån där 2-3 barn. Nej, han har inte ändrats någon. Nej. Det är nog riktigt samma. Kärnan ska ju vara bra när du kivar dig i spegeln här. Efteråt då är du nöjd. Blir det nog ganska nöjda utav det här normgärdet då? Nej. Sköterskan kommer som ett shitigt streck. Ni fick ut det kort. Jo, den får ut det. Och det är ju den här rekonstruktiva plastikkirurgin. Nu borde man ha blivit spjutkastare. Ska vi se, den stora skillnaden är ju då att på rekonstruktiv så har du varit med om en olycka. Och sen då estetisk, då har du sett full ut från födseln. Missa inte östnyländska plastikkirurger på tisdagar 21.30. Men det kan jag hjälpa dig att ändra på. Det är inte något svårt. Det är bara att ring mig. Fale, finns i telefonkatalogen.